Men det vi gjorde där borta var ju styrka. Styrkemoment som vi lägger in. Det var precis där jag visste skulle hända. Det är kommer han direkt. Jag vill prestera, Ahmed. Du måste hjälpa mig att prestera. Bra för människor kan prestera under press. Ja. Det här är press. Prestera. Lämna bullarna och sen en choklad du åt här inne. Jag ser det. Och sen så din kompanjon, han skrev att det är dåligt med bullar på SVFM. Har du så käkar ja. Ni själva. Ja. Ja, skandal är det. Stor skandal. ÖSK TV presenteras i samarbete med Endit, enkel IT. Dagen efter matchen, ni har kört ett styrkepass här borta på ÖKK. Kan du berätta lite om upplägget så här, dagen efter match? Ja, styrka är någonting som alla fotbollsspelare behöver. Sen är ju frågan hur man gör då när man lägger in och så vidare. Under försäsong så har man ju ofta lite extra fokus på styrkan, men det är lätt hänt att man faller bort under säsongen. Men i fotboll handlar det om att stabilisera prestationen över hela året, och därför är det så himla viktigt att man fortsätter jobba med olika delar där styrka är en del, så att man får en stabil prestation under hela året. Och då måste man få in det någon gång varje vecka egentligen, och då frågan när gör man det? Och då har vi valt att lägga det oftast efter match. Kör ni samma schema varje gång efter match, eller ändrar ni upplägget efter hur matchen har varit? Olika frågor du ställer där. Det är ju, vi har inte samma schema. Och det beror på olika saker. Vi har alltid samma system som vi jobbar efter. Olika rörelser som vi jobbar med i gymmet. Olika sätt som kroppen får jobba på, kan man säga. Och de finns alltid med. Men belastningen och hastigheten och övningarna skiftar. Det kan skifta på beroende på om det är hur tajt det är mellan matcherna. Men också i vilken fas vi är. Ibland vill jag ha lite högre hastighet och ibland vill jag ha lite långsammare. Beroende på, ja, som sagt, vilken fas man periodiserar med. Just det vi gjorde nu idag, som du fick se lite grann, det var att vi hade en del övningar som var lite styrkebaserade och en del med lite mer explosiva moment. Och inte så mycket explosiva för benen utan mer för överkroppen, om man säger. Så det är ett sätt att få behålla en del explosiva träningsmoment trots att vi är i matchsäsong. Så det får inte bli för mycket belastning idag, de är ju rätt så trötta grabbarna. Så det är också, man får ju liksom, när man ska göra tränardagen efter match så måste man ju vänja dem vid det. Man inte kör på för mycket i början, utan man får ta lite lugnt och stegra upp det och se att gruppen fixar det och så vidare. Och anpassa det efter varje spelare också i programmet som vi gör där. Men anpassar ni det ut efter hur, om det har varit en fysisk match? Ja, det kan det vara. Det kan det vara. Men det kan också vara att det är tajt mellan matcherna. Att det är ont om tid till nästa match. Men det kan ju givetvis vara hur matchen har sett ut. Det måste man ha känsla för. Om du har varit en ute på en leråk och varit väldigt tungsprunget så, då påverkar det på ett sätt. Och igår så planen där uppe påverkar på ett sätt, och den är väldigt hård och stum. Så det sliter mycket när spelarna bromsar till exempel. Hur skulle ett optimalt upplägg vara nu när det är så tätt med matcherna? Alltså ett optimalt upplägg när man spelar match och träning och så vidare? Väldigt stor fråga, men det är bra att det är tajt mellan matcherna. För det är ju det som gör fotbollsspelare bra, det är att spela match. Men det är viktigt att hinna träna lite däremellan också. Och om du frågar om styrkan då, så är det ju viktigt att få med det hela tiden. Man kan ju göra så att man har med det lite på plan under veckan också. Det gör vi också, men det här är ett pass som vi ägnar helt åt styrka. Eller mestadels åt styrka, ska jag säga. Vi gör lite andra grejer också, men mestadels. Vi har även rörlighet och lite annat som vi gör idag. Hur mycket skiljer sig ett sånt här pass dagen efter en match nu och försäsongsträning? På försäsongsträning så kanske man gör fler övningar, tyngre vikter, kan vara fler repetitioner, kan vara långsammare hastighet beroende på vilken fas vi är inne i. Så att för ett otränat öga, när man bara tittar på det, så kanske man inte ser så mycket, men jag ändrar ju väldigt mycket detaljer i ett pass jämfört med när det ligger, så att säga, på året. Vad är det viktigaste när ni går bort och tränar och gör ett sånt här pass, tycker du? Det handlar ju mycket om att bygga tålighet för fotbollsspelarna. Vi är inga friidrottare som ska utvecklas med en millimeter i höjdhopp eller en tiondel på 100 meter, utan det handlar mycket om att kunna vara på fotbollsplan och tåla fotbollen. Och alla de aktionerna som sker, inbromsningar, start och stopp, tacklingar och så vidare, skott, inlägg, att man inte går sönder. Och då hjälper styrkan till för att klara det. Men det hjälper också till för att klara de där aktionerna rent explosivt, så att säga, bli lite explosivare och så vidare. Men mitt viktigaste syfte är alltid att spelarna ska vara hela och tåla fotbollen. Så det är det vi jobbar med hela året, att spelarna ska vara hela och inte skadade. Det är mitt alltid viktigaste syfte.
Nu går vi in i ett skede där det är bara 4 matcher kvar, alltså sen kan det, spelarna börja bli slitna så där. Hur kommer upplägget se ut? Kommer det fortsätta likadant? Nu har vi ju ett landslagsuppehåll här till att börja med som kommer påverka vad vi gör. Vi är lediga 3 dagar där till exempel och sen så tränar vi på igen. Så att vi lägger oss inte ner och tar det lugnt nu, utan vi vill ju hela tiden höja ribban, men vi höjer den sakta. Hela året försöker vi tänka så. Och sen så blir det ju ett break efter sen i november. Så att spelarna får återhämta sig då. Men vissa spelare är mer trötta än andra och det får man ju då anpassa för de spelarna. Så att det sker hela tiden en ständig anpassning. Efter hur spelarna mår och skador och tidigare skador och kommande matcher. Och någon som ska spela U21 och någon ska inte göra det och så vidare. Och nästa match är mot Elfsborg på söndag. Lite kort bara om hur träningsupplägget kommer vara fram till dess. Vi har för ovanlighetens skull träning imorgon. Vi har nästan aldrig träning 2 dagar efter match. Men det har vi imorgon. Och det beror just på hur matcherna ligger då. För vi vill vara lediga 3:e dagen innan matchen. För att sen kunna träna 2 dagar inför matchen. Och det är den här periodiseringen och så som vi försöker vara smarta i och jobba med mycket. I tränarteamet och ja, hela ledarteamet. Så vi kommer träna imorgon, vara ledig, träna 2 dagar match. Men träningen imorgon, då blir det ju rätt så lätt för att spelarna inte är vana vid att träna den dagen. Hur lätt får inte det där? Det är på 50 typ.